Welcome to Wildlife Her I Oppaby. Jag är vid Nyköpings ån och här vet jag att det finns bäver. Och det ska vi fånga på kameran idag. Det måste vara tyst. Så var väldigt tyst för bäverna. Hör varenda ljud. Fantastiskt bra hörsel. Det var här nere om kvällen att jag hörde en bäver. Och när jag tittade, då kunde jag se hur ripples gick över vattens ytan. När de slår med svansen, då skickar de här vågorna ut över vattnet. För att varna andra bäverna att det finns faror. Nu är jag ingen fara, för jag vill bara fånga dem på kameran. Men om vi tittar på en bäver, vad gör en bäver? Ja, den tuggar bara ang och hugger ner träden. Om! Det var mina tänderna som skulle hugga ner sådana här stora träderna. Då skulle det inte vara mycket kvar. Men deras tänder, de växer hela tiden. Fantastiskt. Men visste du att bäverna var utrotade i Sverige? Ja. I 1850 fanns inte en bäver i Sverige. Det hade varit jagat för sin päls. Och sin päls är väldigt speciell. För deras hårstrån är så tätt. Och det finns 23 000 hårstrån på en kvadratcentimeter. Och det är tätt, för vi människorna har bara 600. I 1929, det var bävervännerna som började importera bäverna tillbaka till Sverige efter den utrotningen. Och bävervännerna, de gick till Norge för att hämta hem bäverna. Och mellan 1929 och 1939, de hade hämtat hela 80 stycken. Som de hade utplacerat i Sverige. Och Sörmland var en av de sydligaste platserna som de var implanterade. Och det kanske är just de här bäverna här. Bäverna faller trädena för inte bara pinnarna för sina bo. Men också för löven upp i träden. För det äter de. Och om du har bär i trädgården hemma, se upp. Och då kanske du får en bäver i trädgården. Och det gillar de också. Bäverna är väldigt långsamt på land, så om de är i din trädgården, då hinner du att se dem. Men när de kommer i vattnet, då är de så snabba. Men nu är det dags att jag ger mig av för att ja, vi ska gå och fånga en bäver på kameran. That's it for this week. Det är det klart för den här veckan. Och tack ställer ni för att ni har tittat på det här Oppaby
wildlife. Vi ses nästa vecka. Nu är det bara att komma upp och ut. Jag kan säga att det här är inte för den svagare. Det är för den starkare. Och den som inte är rädd för harka. Och det gör man lätt när man jagar bäver.